Der Hjelp. Pappa! Der er han! Hjelp! Ja, der er han! Der er han! Hjelp! Han lever! vilken katastrof! Han lever! Och boken har han med sig! Jag tror jag ska ringa polisen. Nu har jag bevis för att det fanns en flygande ö. Jag trivs bäst i öppna landskap. Nära havet vill jag bo. Så här står det i dagens tidning. Alla bovar och banditer har fått stryk av sina pappor när de var små. Stämmer det på dig? Nej, det var jag och morsan som slog farsan. Det var synd om honom. En gång fick han in en smäll på mig.